magi och sen är det spänning och det är oförklarliga saker, men framförallt är det mycket humor. Det är en, på något sätt så tycker jag det är en drift med actionfilmer på något sätt, i alla fall de tidiga med Roger Moore då, så att säga. Men jag tror att Pierce Brosnan blir en utmärkt Bond, för att han påminner mycket om James Bond i Remington-stil tycker jag. Så ett utmärkt val, alltså. Jag tycker det ska bli skitskojigt. Jag tycker det är en speciell grej liksom. Det är kul, det är svårt att säga liksom. Det är speciell, det är kult. Det är en klassiker, jag älskar James Bond. Jag har alltid gjort det. Han är en gentleman och så är det alltid lyckligt slut. Ja, det är att han är en riktig man tycker jag, så här som en kvinnotjusare, lite inte vad säga en gentleman heter, inte gigolo, det är något annat. Ja, just det. En gentleman. He don't need the gun. That depends on your definition of safe sex. Rabbit! United Artists brings you, trust me, James Bond. Skulle du kunna vara agent? Ja, nu. Fullständigt oduglig. Möjligtvis alkoholen skulle jag kunna hantera på samma eminenta sätt. Absolut. Så här, riktig bondinna och så. Ja, jag har ju pälsen och allt. Nej, jag är alldeles för feg. Jag är agent. Du är agent? Hemlig. Vad sa du? Hemlig. Nej, men det vill väl alla. Alla vill väl ha den spänningen att man tror att man är agent. Den spänningen vill man bara ha. Ja, jag är jättebra. Jag skulle kunna lura vem som helst. That's one trick I've never learned. En agent? Ja, självklart. Jag? Ja. Nej, gud. Nej, jag fattar inte sånt. Agent? Ja. Jag är egentligen det. Men jag kan inte tala om vilken sida jag står på. Du är hemlig. Hemlig. Ja, jag ska hemskt gärna vara agent. Det är en hemlig dröm jag har. His name's Bond. James Bond. The world's most famous secret agent is back. We aim to please. And this time, 007 is facing the ultimate enemy. The man who knows him best. Hello, James. What an unpleasant surprise. 006. What's the matter? No pithy comeback? He was a friend. And now he's your enemy and you will kill him. Och om Q kunde uppfinna en liten apparat till dig, vad skulle det vara? Åh, jag vill ha en sån här som man skjuter. Det var någon i en spånfilm. Man sköt iväg pilar med de pistoler som satt här. Ja, just det. Så sköt han och satt i en tavla. En sån vill jag ha. Eller en sån här bil man flyger. En sån här helikopter. Jo, jag skulle vilja ha en sån där i typ i cigarettpaket. Som man drar upp så här och sen så när man pratar lite den så här så blir man smal och får hår, för då kan jag försvinna. Och han skulle uppfinna en oerhört båt som man kunde direkt hoppa över relingen och dyka ner i vattnet och andas i flera timmar och komma ner 100 meter. Skulle du kunna vara agent? Absolut, jag skulle bli en mycket bra agent. Ja. Ah. Ja, då skulle jag vilja ha någonting som vibrerar skönt upp i kärten när man gick omkring på såna här galatillställningar. Det skulle vara mer upphetsande än alla man träffar, tror jag. Någonting som lät mig sova hela dagen ända. En icke-existerande veckaklocka. BMW. Agile 5 forward gears, all points radar. Self-destruct system, and naturally, all the usual refinements. Now, this I'm particularly proud of. Behind the headlights, Stinger missiles. Excellent. Just the thing for unwinding after a rough day at the office. Need I remind you, 007, that you have a license to kill, not to break the traffic laws. I wouldn't think of it. Jameson Brühl. Jag är ju helt tillfredsställd med det som jag har på mig nu. Jag vet faktiskt inte. Jag är så nöjd med min manik som jag har. Så. Att jag kan omvandla mig till precis vad jag vill för stunden. Eller att jag kan omvandla andra, jag vet inte. Någon blandning mellan mikrougn, dammsugare och någonting annat som i praktiskt hemmet. En som där som känner av om kvinnor har och snygga underkläder eller inte. Tack. Jag kommer inte på någon apparat, jag är så nöjd med livet ändå. Now, 007, do please try and return. Do please try and return some of this equipment in pristine order. Don't touch that. It's my lunch. Kill him. The pleasure will be all mine. You check her out. Head to toe. Three clicks, arms the fuse. Don't say it,
The writing's on the wall? Grow up, 007. I think you're a sexist, misogynist dinosaur, a relic of the Cold War. You know, James, I was always better. Both of you, stop it. You're like boys with toys. It's an honor for me to introduce Mr. Pierce Brosnan and his leading lady in GoldenEye, Miss Isabella Scorupo. This film has been very significant in my life. It came in 1986 and it left in 86. And when something comes around a second time in your life, it carries, I guess, a certain significance. It is wonderful to be here in your city. I've heard about Stockholm. I've heard about Sweden over the years. I come from a small island called Ireland. And it's wonderful, wonderful to bring this film here tonight. The film, obviously for me, is wonderful for an actor to be able to do such a role. People ask me all the time, what were the highlights of this film? Well, certainly one of the highlights is standing right beside me on my right, and that's working with Isabella. Isabella Scorupo, vi är otroligt stolta över dig. Den här klassiska bondruden som jag inte var i filmen, så du får inte göra mig för rörd. För det är verkligen, ja, det är nog det bästa att få komma till Sverige trots allt med den här filmen. Även om allt har varit så otroligt stort och hysteriskt och överglamoröst och fanatiska människor. Men det här är ju mitt hjärta. Har du sett någon som fascinerar dig ikväll? Ja, det är väl... Nej, Runar har ju inte kommit än, så jag vet inte om... Och tror du att James Bond har dina kalsonger på sig? Det tror jag nog inte. Man kan alltid hoppas, men jag tror inte det. Vad är det för speciellt med James Bond? Han är man.
Han är man. Det är väl det som är speciellt med honom. Den sista mannen. You seem to have got it right, that it came back into my life. That my late wife wanted this for me, that I did it for her. It means a lot to you. Yeah. She's absent, but never forgotten. I guess she's looking for a name, and the name's Bond. James Bond.